Hej och hjärtligt välkomna till vår lilla hälsning ifrån Fredriksdalsteatern. Ja, ikväll så skulle det ha varit premiär här just nu. Men så blev det inte. Och det är faktiskt första gången ända sedan 1932 som inte det spelas en sommarteater här. Och det är ju jättetråkigt. Dessutom är det ju väldigt fint väder. 26,5 grader är det. Varmt. Det har nu blivit en varmaste premiärkvällen under alla mina 26 år. Bara det är ju... Nej, jag vet! Vi ska blicka framåt. Förlåt. Det blir säkert jättebra nästa premiär. Nästa år den 18:e, klockan 19:00. Så att, och dessutom har vi en väldigt rolig pjäs. Pang i bygget, jag menar det. Det är nog ingen som tänker på vädret. Ja, det har de överhuvudtaget nästan aldrig gjort. Ja, här har vi skådespelaren som är här från Helsingborg som också ska vara med i pjäsen. Mikael Alve, har du någonting att säga till tittarna? Det har jag. Välkomna 2021! Ja, och Robert Rydberg? Ja, jag tänkte ta tillfället i akt och fråga om det är någon som har tips på en bra rakapparat. Fredrik Dahl! Ja, vi saknar er ska ni veta. Vi saknar er från hjärtat. Men ja, och vi ser fram emot att träffa er 18 juni 2021. Fullsatt! Kalle Rydberg? Och då är det dessutom min födelsedag på premiären. Åh, oh, kul att det är det! Det ska vi inte säga. Birgitta Rydberg? Fattar ni hur taggade vi kommer vara? Vi kommer vara... Taggade? Jättetaggade! Ja, så är det. Så är det. Men de andra artisterna skickar också en videohälsning till er. Och Eva Ros, hon hälsar också. Hon saknar det så. Hon kommer tycka att det blir jättekul att komma tillbaka till Fredriksdalsteatern. Ja, dessutom så hade vi tänkt att fira Eva Ros på scenen ikväll. Hon fyller nämligen år. Men det kan vi göra nu. Fira henne. Absolut. Ska vi sjunga eller ska vi bara hurra? Nej, inte sjunga. Det blir för dyrt. Vi hurrar. Ni kan också vara med förresten och hurra om ni vill. Eva Ros, hon länge leve. Hipp hipp! Hurra! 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 Ja, då får ni ha en härlig och fin sommar. Själv så ska jag städa, göra i ordning garderoberna, det har man inte gjort, det är så. Simma, gå promenader, läsa böcker, åka runt i bil lite grann med min man. Jag har ju inte varit ledig på 40 år en sommar, så det ska bli kul att upptäcka Skåne igen på nytt. Men som sagt då, till dess så får ni ha det så bra och hjärtligt välkomna den 18:e klockan 19:00 till pjäsen Pang i bygget! Välkomna! Och Micke, du kan ju visa hur tråkigt det är utan publik. Titta här, va? Där under dem brukar ni sitta och dricka kaffe och äta. Men, och ja. Nu och det, ja. Blir det premiärfest, det roligaste. Ja. För den är inte inställd, utan nu åker vi hem till dig igen. Nej, det är jättebra. Det är så fint väder, kom nu. Det är så typiskt, det ska vi inte alls. Vem kör? Eva, är det champagne hos dig nu? Nej, det är det inte. Tjena på mig. Välkomna. Var rädda om er. Håll avstånd. Hej då, vi ses. Jag kommer. Kom nu, Eva. Pang i bygget. Hej, Henny Ledstam här. Skicka en liten hälsning från Stockholm. Åh, jag hade så grymt mycket hellre vilja vara i Helsingborg ikväll tillsammans med er fantastiska publik och mina bästa kollegor i ensemblen. Vi får bara hoppas att vintern bara går på super fort så vi bara snart kan ses, spela teater, skratta roligt. Så länge, glad sommar och vi ses snart. Ta hand om er. Hej publiken! Hela våren har jag hållit på och tränat för att kunna gå precis som Joe Cleese lagom till sommaren. Och så blir det ingenting. Men jag har inte gjort det förgäves. För vi ses ju nästa sommar. Och då jäklar kommer jag kunna gå som Joe Cleese. Den saken är klar. Nu får ni ursäkta, jag måste fortsätta träna. Hej då!
ikväll så skulle vi haft premiär. Men Eva Rydberg är ju inte här. Men det är klart, jag är ju inte där i Fredriksdals unika sfär. Åh, så trist. Men om vi håller oss rätt långt isär och tvättar händerna och allt det där, så ses vi nästa år när solen som högst står. På Fawlty Tower snart så är vi där. Hej alla pang i bygget vänner. Det var ju nu vi egentligen skulle få träffa er. Ja, men vi får ses nästa sommar istället på vackra Fredriksdalsteatern. Och då blir det ännu roligare. Idag är det fredag den 12 juni och jag skulle ha vaknat upp en massa fjärilar i magen, för vi skulle ha haft premiär på Pang i bygget på Fredriksdalsteatern. Men världen upp och ner, jag är här och ni är där och jag saknar er. Men nästa år vid den här tiden, då är fjärilarna där och ni också, hoppas jag, för då kör vi. Tills dess, ta hand om er. Hej allihopa. Det blev ju ingenting i år, men jag hoppas att vi ses nästa sommar istället. Hej hej! Allt blir inte alltid som man tänkt sig. Men vi ses nästa sommar. Eller hur?